Ur åskådarnas perspektiv är underhållande. Ja, exakt. Luleå-coachen. Mikael Forsberg. Som vill ha nya guld, förstås. Han var väldigt noga med att glömma första matchen. Han fokuserade nästan på grejerna som Luleå behövde göra bättre. Det är lite överraskande faktiskt i det samtalet inför matchen att han var... Det kanske är ett sätt också att visa för laget att hålla sig på tårna. Absolut, det är helt rätt. Det var inte så att Luleå spelade fläckfritt och vann en kanonmatch med 6-1. Så att det gjorde han nog helt rätt i. Fokusera på det de kan göra bättre, för de möter ett annat Brynäs idag. Så är det. Här kommer Stalder och navigerar sig långt iväg med pucken här. Så är det en täckande klubba i vägen och pucken över. Flexit. Tjernova. Tjeckiskan som är ny till Brynäs denna säsong. Och spelar väldigt mycket nu när Maja Nylén Persson inte är på isen. Tar mycket ansvar. Ung tjeckisk spelare som är på uppgång. Väldigt duktig. En fin räddar. När att Gran fick träff. Nästa skott istället. Lika Gran. Krishova. Gran blåsar fast pucken. Det gick inte istället Luleå. Bra fart på Kava här. Nya spelare in, bland annat Mrazova, som har löst in poäng. Otroligt spelskicklig. Jättespelskicklig tjej som är väl den här ryggraden i den här kedjan. Hon finns överallt. Hon är med och passar. Hon gör mål. Hon finns lite överallt faktiskt. Stalder då, som har en rekordartad säsong vad det gäller poäng. Och så Boväng då. Stalder, det är en fräckis för att få med sig pucken. Lyckas med det också, Lara Stalder. Ja, puckarna fastnar på Sara Gran. Men helt rätt, här har de Mrazova framför mål som skymmer Sara så gott det går. Men det är det här jag menar, de måste, att spela runt i all evighet, det kommer inte funka att få de här fina målen. Utan det måste komma något instick på mål bara som gör att axlarna kan släppas lite och de får lite mer kraft i sina skott framöver. Nu är det, ja, det är lite för fega skott. Mrazova, snabba vändningar. Faller och vill ha utvisning. Istället Luleå anfall här, 3-2. Vainikka. Tjajanova. Stalder med liten marginal och så lyckas hon inte få pucken vidare i nästa. Det kunde bli en chans för Brynäs. Toulos. Öppet i mitten för en stund och så Lindstedt får ett undan pucken och får komma läget! Sompä. Ytterligare viktig räddning från Evelina Sompä i Brynäs-målet. Meixner. Johanna Fällman styrde undan. Johanna Fällman, den erfarna, rutinerade bland andra erfarna. Emma Nordin. Kava, första dragningen är riktigt bra. Och här finns det tid att sikta och skjuta. Sompä har den, blockerat. Ja, riktigt bra. Det var lite jobbigt byte för Lindstedt där som både passade fel en gång och sen ramlade så det skapades lite ytor här. Men Kava gör ju det här helt rätt. Hon är så lugn med pucken.